Ja, idag är vi hemma i Dalarna igen och ja, trots allt så är det väl här jag känner mig allra mest hemma. Idag ska vi köra lite med slagan och putsa lite på skogsbilvägarna runt omkring här. Och sen ska jag köra på lite grus och lite fyll på vägarna runt omkring här. Jag har ju haft lite avverkningar och gallringar så lite kanter ska bättras på. Påfarten har dragit ner lite av vägbanan i dike och det ska jag också justera idag. En stor fördel med nya direkten det är ju att när jag kör slagan och kommer in i ett buskage där jag inte ser alla hinder så är det bara att släppa gasen och traktorn stannar direkt. Det upplevde jag inte att skulle vara sån stor fördel som den trots allt är om jag jämför med gamla traktorn. Och i och med att det finns så många olika spesar så är det ju en oändlig möjlighet på att specialanpassa traktorn för just ens egna behov. Och ja, jag tror jag har nyttjat de mesta och plockat de bästa som passar för mig. Och de här rutorna var en sån sak för säkerheten. Jag tänker inte bara på min egen för nu är det risk att sonen tar över och börjar köra med slagan också. Då vill jag inte att det ska gå någon sten in genom rutan här och träffa han i ansiktet eller så. Utan det ska vara så säkert som möjligt helt enkelt. Ja, nya traktorn är ju bra mycket större än den tidigare. Jag har ju haft kvar den gamla ett tag för att kunna jämföra och nu drar man sig för att sätta sig i gamla 6300 mot den här direkt 154N. Och jag ska väl erkänna att det mesta är ju oerhört mycket bättre. Jag vet ingenting mer än möjligen sikten framåt som jag ska ordna med en kamera när jag ska på med fallgafflar och framförallt spetsarna på fallgafflarna. Så är den ju, som jag skulle vilja säga, då börjar jag närma mig 100%. Och det är inte mycket som kommer upp i 100%, utan det är alltid några förbättringar och det är väl kanske den enda då som är kvar. En annan fördel som jag har märkt med den nya direkten 154 är ju att nu tål den ju en helt annan lastare. Och just den här lastaren har ju varit en dröm om jag jämför med den gamla. Nu behöver jag inte som åka fram till lastbilen och vara orolig för att jag räcker ända över. Så nu behöver jag skvätta på det sista gruset för att få det mot baklämmen så att säga. Utan nu kan jag lugnt bara lägga på lasse. Och nu sitter jag lite högre så jag ser vad jag gör och det känns oerhört mycket säkrare och sen är han ju mycket starkare framförallt. Lika många hästkrafter som i Valtra 154. Ja, det är ju hela 62 hästar, så det var godkänt för en motorsåg tycker jag.